Jag vet inte om ni har sett det här. Kanal 5. Brukar ni kolla på Kanal 5? De har ju en serie som heter Outsiders som handlar om människor som sticker ut på ett eller annat sätt. Och nu håller de på att spela in en helt ny säsong. Och de var faktiskt så schyssta att de lät oss visa ett klipp från den kommande säsongen. Så titta, här kommer ett klipp från den kommande säsongen av Outsiders. Ja, det kom ju som en chock för mig såklart. Mina föräldrar berättade för mig första gången när jag var 8 år. Men sen har jag bara varit tvungen att leva med det för att, ja, vad ska man göra? Claes, du är alltså världens längsta dvärg. Mm. Hur lång är du nu? Jag är 1,84,5 bara. Så, och mina läkare, de har sagt till mig att jag kommer inte bli längre heller. Så att, så här kommer jag att se ut. Genomsnittslängden för en dvärg är ju bara 118 cm. Hur gör du när du handlar kläder och så? Nej, jag är ju tvungen som alla dvärgar att gå och leta i barnavdelningar och sånt där. Men det blir bara jättesvårt och krångligt och pinsamt för att nästan alla kläder jag hittar är för små. Här är en schysst färg, tycker jag. Jävligt schysst där. Coolt med så här lite kortare ärmar, men det är ju som sagt då, de är för små. Yes. Ja, det ska jag kolla in.